Välkomna på en föreställning där vi förutom humor och allvar har tänkt mycket cirkus. Det blir svärdslukning, det blir eldshower, det blir att vi tänjer på gränser för vad en människokropp klarar av. Också mycket naket, mycket gulliga små utrotningshotade pandaungar som sjunger i olika stämmor för er. Och mycket sånt här. Nå,